Vad tror ni att du får göra på förskolan idag då? Leka kanske. Sen tycker jag om att rita, så det tänker jag göra. Ja, men du Filip, nu måste vi gå om en kvart. Så om du hoppar ur din pyjamas och sätter på dig kläder då. Nu är jag klar! Jag måste bara få hjälp att knyta! Bra Filip. Ska jag knyta en rosett eller? Ja. Ja. Se till och med om det är för hårt. Är det bra? Ja. Bra, så då. Nu är du redo för förskolan. Vänta pappa! Ja, ja. Bra Filip. Oj, jag är Sofia. Sofia, lägg munnen en stund. Du ska äta frukost nu. Jag ska bara parkera. Vad ska du göra på förskolan idag då? Jag ska gunga och jag ska klättra. Ska jag göra? Vad roligt det låter. Men vet du vad? Nu måste vi ta och skynda oss här. Vi behöver tagga tid. Så du får gå till för lite kläder så går vi iväg till förskolan. Sofia, kom nu, vi måste skynda oss till förskolan. Jag kan inte knäppa. Jag hjälper dig. Kom här. Nu går vi. Fröken planerar dagen. Morgon, god morgon. Hej då Filip. Hej då pappa. Hej då pappa till jobbet. Hej då pappa. Så ses vi sen. Hej då pappa. Hej då. Hej då. Hej då. Hej fröken. Hej Filip. Hej. Vad ska vi göra idag för något då? Ja, vi ska ta frukt först och sen ska vi gå på picknick. Kul! Kul. Ja, det tycker jag är superroligt. Ja, jag ser det. Du är så... Ja, det tycker jag är så roligt. Såg du Filip idag? Nej. Han har klänning på sig. Oj. Ja, hur ska vi hantera detta? Jag vet inte. Tänk om hon är elak. Ja, det jag menar. Ja. Och nu är det dags för Sofia att bli lämnad. God morgon! Här kommer vi! Jag och Sofia. Hej då! Kom och kram pappa. Nu ska pappa gå. Ha en så bra dag! Hej fröken! Hej Sofia! God morgon! Har du modercykeltröja idag? Ja! Åh, vad tuff du är!